Okej, så det var Anette Björkqvist som hänvisade att ringa Linda Elmedi. Okej, det var kameran som slocknade mitt i det här utredningen, tekniken. Det är därför man ska ha två kameror, för säkerhets skull. Men ja, så ringer jag Linda Elmedi, för hon är upptagen i telefon. Jag fick hennes telefon. Ja, hej, hej. Mitt namn är Ditter Edman och jag ringer från Östersjö Urfolksföreningen. Jag vet inte om Anette sa till dig att jag sökte dig. Jo, jag hörde att det var någon som sökte mig. Ja. Ja. Hur kan jag hjälpa dig? Jag förstod inte ditt namn, Linda. Elmedi. Elmedi. Stavas E-A-E-L mellanrum M-E-H-D-I. Okej. Tack för stavningen. Så man kan skriva mail till dig på det, med samma, eller? Ja, fast vi tar ju helst emot mail via våran ärendelåda. Registreringen. Support loan. Vad heter det? Support loan. Support loan i ett ord, ja? Ja, supportloan@haninge.se. Okej, bra. Och ifall jag skulle vara sjuk eller något sånt. Ja, och då blir det också registrering, registratorregistrering, ja? Eller? Nej, det blir inte registrerat hos registratorn, utan det här är löneenhetens gruppmaillåda där vi svarar på ärenden. Okej, ja. Men om man vill få det registrerat, då får man skicka igenom receptionen, va? Ja. Okej. Men i varje fall, långt inledning. Men vi är intresserade att ta reda på den här anställningskedjan hos våra fullmäktige och ledamoter. Ja. Och vi vill ta reda på vem är det som har de lön eller är de, har de, vilka sorts anställningsavtal de har med kommunen eller med vem. Sånt förmodade Anette att du skulle kunna svara. Ja, alltså de blir ju anställda och så får de en ersättning då. Det beror ju på, är de invalda i kommunfullmäktige så har de ju ett månadsarvode för det. Ja. Och sen så får de ju också en mötesersättning. Ja. Okej. Okay. För varje möte de närvarar på. Ja. Och vem är det som anställer? Vem är anställare just? Vem tecknar de avtal med? Det måste jag kolla. Det är nämligen så här att jag jobbade med politiker för 3 år sedan. Och nu är det min kollega som har hand om det. Men han är på kurs här i 2 dagar. Ja. Så att jag ser om jag kan få fram något om det här. Ja. Tror du det kan ha ändrats sedan 3 år tillbaka? Nej, jag tänker på om det är någon speciell person som tar emot det här. För det här, alltså... Ja, jag är lite osäker på det faktiskt. Jag skulle behöva kolla upp det för säkerhet skulle återkomma till dig. Okej, tack. Och vad heter den där personen som är på kurs? Han heter Maharan Sudidad. Maharan Sudidad? Ja. Okej. Okay. Ja. Och ja, vad tror du det kan, kan du ringa om en kvart eller om en halvtimme eller? Ja, jag skulle kunna ringa om inom en halvtimme i alla fall. Ja, tack så jättemycket Linda och vi hörs. Ja, du måste få. Absolut. 0703. Ja. 999. 999. 069. Ditta. Då ska vi se, 0703-999-069. Ja, ja. Ja, men då hör jag av mig. Tack så jättemycket. Hej, hej. Ja, tack, hej.
Linda. Ja, hej. Förlåt, jag hörde inte. Du ringde förmodligen, ja. Det är ditt ja, retema här. Ja, jag har hört mig för här nu. Och då är det så här att ledamöterna och ersättarna, de räknas inte som anställda, utan de är förtroendevalda. Okej. Okay. De är alltså valda av kommunfullmäktige. Och de har ingen anställning. Ja. Sen de finns med i vårt lönesystem just för att kunna få ersättning då för sammanträden och ja, om de får någon fast ersättning. Och då är det, har de bara en ersättning för att de kommer till mötet? Engångsersättningar? Ja. Ja, och sen kan de också ha en ersättning för att de är med i nämnden. Men det kan vara lite olika från nämnd till nämnd. Okej. Okay. Till exempel då för kommunfullmäktige så får de, eller förlåt, för grund- och förskolenämnden så får de 682 kronor per månad i fast ersättning. Bara så lite? Ja, och sen får de 700 kronor per sammanträde. Gud vad löjligt. Ja, men hur ska de överleva då? Alltså oftast gör de det här vid sidan om. De har ju vanligtvis kanske då ett vanligt jobb. Och det här är någonting de har som en extra inkomst. Oj, oj, oj. Men då har de inte alls tid att fördjupa sig i alla viktiga ämnen. Gud, gud. Det kan jag inte svara på, tyvärr. Det var märkligt. Men i varje fall, vem är det som vem är det som utbetalar de här ersättningarna? De har ju något avtal med någon, eller hur? Nej, vi får en lista då från nämnden när de skriver då till exempel att nu har vi valt den här personen och den ska sitta under den här perioden. Ja. Då lägger vi in det i lönesystemet. Okej. Okay. Så att det finns inget anställningsavtal, utan det kommer bara liksom att nu är den här personen med i nämnden. Det är helt enkelt en ersättnings... vad heter det? Upprättelse, eller vad heter det? Jag vet inte vad du tänker på. Ni får någon slags order från vem? Ja, det kommer från varje nämnd. Det kan vara från kommunfullmäktige, från kommunstyrelsen, från grund- och förskolenämnden. Det kan vara olika. De skickar då ett papper till oss. Ja. Där de har skrivit till att den här personen ska nu vara... Så det är någon slags beslut de skickar till er? Som nämnden har tagit. Och var är nämnden registrerad i? Vet du det? Är det någon slags företag? Nej. Det är inget företag. När det är det här politiska så är de aldrig, ingen av dem är anställda egentligen. Okej, okay. Så de här nämnderna, ingår de inte i Haninge kommun AB? Det vet jag faktiskt inte hur jag ska svara på. Okej. Okay. Ja, ja, tack snälla. Men hon var inte på plats. Men vad heter hon nu? De finns ju med i kommunens lönesystem. Men de är utanför det här. Det är det politiska. Det är samma sak som med riksdag, alltså regeringen och så. De har ju ingen anställning där. Utan de är folkvalda. Men uppenbarligen får de inte ersättning för att bedriva sitt jobb. Att de får ersättning? De får inte ersättning för att bedriva sitt jobb. Det är mycket märkligt. Men vem tänkte du på? Ersättning. Vem tänkte du på som kunde veta de här frågorna? Vad hette hon då? Hon heter Maria Levin. Hon är politisk sekreterare. Okej, man kan ringa henne kanske senare, ja. Ja, du kan pröva med henne. Men det de får, det är ju då ett arvode och mötesersättning. Och alla har egentligen ett annat jobb att sköta. Nej, inte alla.
Inte alla, nej. Men det beror ju på när man blir vald. Alltså, får de väldigt mycket mandat, då får de ju så pass mycket mandat att de kan jobba med det här. Kanske, det är ju olika, men 50%, till exempel Mary Matberg. Ja. Hon har ju det här som 100%. Och oppositionsrådet Martina Matberg, hon har ju också det här som 100%. Så det är ju för att de har blivit valda av invånarna i kommunen och fått så pass många röster att de har blivit då på heltid, kan man säga. Men det har ju att göra med det. Men att det är så få som har heltid på arbetet med, som folkvalde, det är ett systemfel såklart. Men i varje fall, finns det någonstans på webbsidan där man kan se deras ersättningar? Det måste ju finnas någonstans, va? Det är offentliga uppgifter, deras ersättningar. De finns säkert någonstans på webbsidan. Känner du till det, vad det kan finnas? Nej, utan då måste vi här på lön ta fram då vad varje person får för ersättning. Det har inte publicerats offentligt på haninge.se, nej. Nej, det har, men vi har ju ett sånt här arvodesreglement där det står hur pass mycket de ska få och så. Okej, men det är offentlig uppgift i varje fall. Man kan efterfråga den. Ja. Yeah. Får jag fråga vad du skulle ha det här till? Ja, som sagt, vi är ju Östersjö urfolks ting. Östersjö urfolksförening. Och vi får väldigt mycket klagomål att urfolks rättigheter inte tillgodoses. Jaha, jag förstår. Okay. Och då behöver vi utreda systemet som inte tillgodoser deras rättigheter. Och vi har ju upptäckt att politikerna har inte ens tid att ta reda på att det finns sådana urfolksrättigheter. Och att Sverige har antagit dem 2007. Och sen har vi markeringar på att själva staten har upplösts och bolagiserats av de här företag. Och då är det ju ett väldigt fint sätt att helt enkelt återupprätta de här avtalen och etablera ordning så att folkvalde ska ha ersättning så de har tid att bedriva jobb och så det blir bra beslut. Och så vidare. Ja, men prata med Maria Levin då. Du kanske kan få lite mer svar från henne eftersom hon jobbar ju med det här heltid eftersom hon är sekreterare. Bra. Hon är nog duktig på det. Precis. Men sen tänkte jag skicka ett e-post till dig med ett officiellt efterfrågan på de här lönelistorna. Vad har du för e-post? Då ber jag att vi skickar det till supportlon@hanin.se. Då blir det faktiskt min kollega Kira som kommer att få ta fram och jobba med statistik. Så då kommer hon att ta fram det här då. Ja. Vad heter hon, Kira? Kira Samparutti. Samparutti. Men det är som sagt, det måste gå via ärendehanteringssystemet. Okej, men tack så jättemycket för samtalet och du får ha en underbar vecka. Ja, du också. Lycka till. Tack, detsamma. Hej, hej. Hej.